Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny 90GQ-video. Det var ett tag sedan jag gjorde en vanlig 90GQ-video. Jag gjorde en med behind the scenes på Fången och Fartet. Men det var länge sedan jag liksom stod och pratade så här. Så jag hade tänkt att åka runt lite, visa lite kanske vad som är nytt och lite sådana grejer. Känns som att det är ofta jag gör sådana grejer på min kanal och jag aldrig riktigt filmar när jag bygger, men förhoppningsvis kanske jag kan göra något avsnitt där jag bygger och inte visar bara runt. Så här ser ni en stor byggnad som jag nog inte har visat på min kanal. Och detta är min arena, multiarena, som jag pratade om för några avsnitt tillbaka. En multiarena där jag ska ha olika spotter och så kan jag ha lite olika idrottsevent här. Så här har vi boxning. Och då är det, liksom, det är ju läktare och liksom allting här. Så det är, man kommer kunna sitta här och liksom, ja, kolla på när två boxas. Den andra spotten har jag inte byggt upp än. Men det ska vara typ en plattform. Tänk er typ Super Smash Bros. Om ni har sett det. Sen har vi en spot som kallas för The Bridge. Eller det är ingen spot, det är ju Minecraft, men det är ett minigame som finns på Hypixel. Har ni spelat på Hypixel kanske ni känner igen det. Ja. Jag tänker inte gå in för mycket detalj vad allting är för att ja. Jag har fler saker vid detta avsnitt. Och sen som fjärde och sista sport än så länge är tennis. Och det, jag har ett system hur det här ska funka sen. Så det kommer bli kul. Sen så har jag fler spotter planerade, men det kommer bli efter öppning, om ni står med. Restaurang, kan bara visa runt lite. Här kommer leaderbars vara. Så här kommer man se vilka som är i topp 4 på alla spotter. Och topp 8 då också, men det är topp 4 som kommer gå vidare till någon slags final eller något sånt där. Möte för styrelsen, eller liksom själva de som arbetar här. Och sen så mitt kontor. Och det är jag så nöjd med det här kontoret. Det blev ganska chill. Så jag tänkte bara visa runt lite grann. Lite snabbt här. Bara tomma rum. Jag tror jag, här har jag ett kontor som jag byggt upp. Ifall om någon vill jobba med. Så det är kanske någonting jag kommer visa mer i något annat avsnitt. Jag ville bara typ summera lite vad som har hänt på senaste tiden av serven. En annan stor grej som har hänt på 90GQ är att om vi klickar på den här knappen så ser ni en liten ikon här nere. Och det är för att proximity chat har lagts till på 90GQ. Så om vi skulle dra någonstans, se om vi kan hitta några av våra våra vänner här. Jag tror Robban jobbar på kyrkan, så han skulle vi nog kunna störa lite. Vi kan försöka kalla på honom. Och Lobbin! Jo. Tjena, tjena. Hello. Hur går det? Går jättebra. Nice, nice. Ja, det börjar se fint ut. Tackar, tackar. Tack så mycket. Oh. Hur var det nu än? Hade du all tegel? Alltså, hann du samla allting? Eller? Jag kommer nog behöva mer, men jag har typ 5 stack kvar och det lär ju inte räcka. Nej, okej. Jag kan se om jag kan försöka skaffa till lite till då. Ja, det hade varit nice. Jo, det är ett ganska stort projekt och det är frågan om du kommer hinna tills fred, alltså bygga upp. Nej, det kommer inte hinna. Jag har inte ens tillräckligt med Blackstone. Nej. Blackstone skulle jag kunna hjälpa till och med. Ja, för det är det typ det största kvar nu. Ja. Egentligen. Ja, men det kan jag fixa. Jakob sprang förbi mig när jag var i arenan också. Så hej. Ja, han sa hej till mig med. Ja, det är coolt med proximity. Ja, verkligen. Vet du om Måns har installerat den? Jag tror inte det. Ja, okej. Kan jag inte åka och hälsa honom?
Du kan ju kolla och leta efter den. Okej, då kollar jag då. Ja. Hej då! Hej då! Okej. Okay. Ja, det är, alltså, det är riktigt coolt där. Liksom att kunna snacka med folk utan att hoppa in i ett samtal med dem. Skulle jag springa till Nuretia så skulle jag kunna liksom hälsa på folk utan att hoppa in i ett samtal. Liksom. Om du säger, jag bara går förbi här och så träffar jag på Adam. Bara går förbi här, så går Adam här. Bara, tjena Adam. Oh, like. Och så säger han tjena. Och så ja, fortsätter vi med våra liv liksom. Nu är frågan vad Måns kan vara. Det här är ju hans höghus. Frågan är han här? Jag vet inte om jag vill ta mig ner här, för det känns som att det kommer att vara som en labyrint nästan. Jag vet inte exakt var man skulle kunna vara någonstans. Det är så här, vi skriver... Skriver ett litet private message till Måns. Vad ska vi snacka? Ja, det skulle kunna. Okej, osäker om han har modet installerat. Men vi hoppar in i samtal så får vi se vad de har att säga. Hej, hej! Hej, hej! Hej! Nu ska vi se vad Sissa håller på med. No! Jag såg att du hade byggt någonting här i ett berg. Ett litet akvarium. Se. Ja, men det är inte mitt senaste. Det ser för jävligt ut. Ja, nej men det ser mycket bra. Ja, det är mysigt. Det är lite... Ja, det är bara synd att det är så mycket monster som spawnar. Jo. Men just nu så är jag till... Eller om du kollar därifrån så är jag bakom min pagoda. Kan det vara detta? Pagoda, pagoda. Där var det. Oh. I kom. You call me. Nice. Nu kommer jag. Jag tänkte fylla det här stället med kaniner. Kanin. Vad fan har du byggt någonstans? Är det här eller? Här till vänster. Nästan vid havet typ. Bakom dig. Vänster. I havet. Nej, du får inte fylla den med kaniner. Tämma vattnet och sen fylla den med kaniner. Sen ska jag bo. Resten av mitt liv. Nej. Vad håller du på då på servern? Gräver vart någonstans? Mitt hål. Follow me. Ah, vänta, jag kanske vet vilket hål. Här är mitt hål. Jag håller på att gräva här på sidan. Har du varit här någon gång? Tror inte det. Det ser jag... Kom ner här. Ja. Oh, okej. Här fanns det mycket ut. Oj. Ja, mycket. Mycket. Ja, det var jag. Nice. Sen får du bygga något slott med all sten. På den förra sen. Vi borde bygga något sätt, för jag gillar fortfarande det slottet du byggde på Jakobsöver. Oga. Kan inte givet vara med? Nej. Nu ska jag äta. Nej! Okay. Bara lämna mig lite inne. Nej. Lämna om två någon. Nu kommer jag tillbaka. Kräftan. Ah!
Ja, jag hörde det. Ja, det var kul. Jag märkte att du började landa. Att du precis la ut ett block. Jag var tänkte om du hade lagt ut ett block. Jag kanske landade rakt i den. Jaha. Det var lite kul. Försiktig.